varmt välkomna tillbaka till min YouTube-kanal och ännu en reaktion. Ja. Hörni, idag, alltså julen är ju runt hörnet, så att jag tänkte så här, vi kanske ska sitta här med min fina lilla julgran som jag har slängt fram. Tyvärr blev det ingen julpyntningsvlogg till er, för att jag har pyntat lite liksom varje dag. Jag började redan förra veckan, för att jag visste att min födelsedag och allting skulle vara, så jag var så här, fan nästa vecka. Nu i helgen var jag borta i Köpenhamn, så jag var så här, jag vet att jag inte kommer kunna göra när det är första advent. Så jag fuskade ju och började för en och en halv vecka sedan typ. Men hur fin! Alltså ni ser ju inte hela nu, men det är så mysigt. Och sen har jag också värmt upp en stor kopp kaffe. Och så har jag värmt mammas lussebullar. Alltså snälla, och jag har på mig mina julpyjamasbyxor också. Jag vet inte om ni ser dem så bra. Men de är så mysiga, jag fick hem dem från Henke Möller igår. Och sen dess har vi varit ett par, om man säger så. Som sagt, julen är runt hörnet. Jag tänker faktiskt här, om ni vill så tänker jag att vi ska göra lite så här julvloggar. För att jag har, alltså så här, jag har reagerat jättemycket nu på kanalen. Och jag var själv inne och spanade lite på min kanal. För typ, vad var det? Ja men typ 2 veckor sedan. Och så fastnade jag på mina gamla vloggar. Kan jag sluta prata med mat i mun? Det är så typiskt mig, jag är så jävla oförskämd. Hej Biggie. Andas jag så här. Och när jag tittade på de här vloggarna så insåg jag bara, gud vad det är. Alltså det är mysigt att vlogga och jag typ saknar det. Men, det är inte det vi ska göra idag. Vi ska äta bullar och snacka skit. Nej, jag skojar. Kom, här, hoppa. Hej älskling, säg hej. Ja, de saknat dig tror jag. Ska du också reagera med mamma idag? Alltså han är ju det gulligaste vi har, eller hur? Okej. Jag ligger ju lite efter i mina publiceringar som ni vet. Det är liksom, ni är vana vid det här läget. Inte för att jag tycker att det spelar någon roll. Vi gör det här i våran takt, eller hur? Vi myser. Hörru, gå och lägg dig. Hopp. Gå upp. Ligg. Vad är ditt ben? Kolla här. Varsågod. Som sagt, vi ligger lite efter, jag vet. Men till er som vill liksom titta på videosarna som redan finns ute, så finns det ju länkat ner i min beskrivning på Prime Video. Men idag ska vi i alla fall reagera på avsnitt 5. Nu går det mig på nerverna. Och jag har läst alla era gästförslag. Och jag har verkligen försökt hitta gäster till dagens avsnitt, men det har typ varit omöjligt. Däremot så har jag lyckats fixa gäster till 6:an tror jag, 7:an och 8:an, och det är folk ni har bett om. Så att det kommer komma gäster framöver. Det har bara varit lite svårt att liksom klaffa i alla scheman. Det är många som flänger runt nu. Det är inte bara jag som flänger runt överallt. Alla flänger runt överallt, känns det som. Det är såna tider nu va, inför jul och sånt va. Folk har ju ett liv så att säga. Så. Men nu tycker jag att vi trycker på play. Ja. Gul och orange. Alldeles strax kommer att avgöras vilken utav er som tyvärr kommer få åka hem och vilken utav er som kommer få stanna kvar. Vi ska ju gå in i duellen nu för att vinna. Ja, så är det. Alltså vi ska knappt komma ut ur den här duellen. Nej. Jag tycker i alla fall att alla nästan har lika stor chans till seger just nu, och det gör att det blir så otroligt spännande. Undrar vilken lag, gul eller orange? Någonting säger mig ändå orange alltså. Välkomna till duellen. Nu ska ni ta er upp så snabbt som möjligt ur de här groparna. Samla på er bambuplankor längs vägen. Vid slutet ser ni ett klassiskt bambuplankspussel. Finns det några frågor på det? Nej. Jag kissnar dig. Åh gud vad jobbigt. Jag har ju klaustrofobi. Det är dödsångest. Så jag andas i fikan, försöker att inte få panik. Det är brutalt alltså. Nej, det är brutalt. Okej hörni, good luck guys. Duellen börjar nu! Fy fan vad massa. Och jag fick mer klaus från nu. Det här. Ja, det där måste nästan vara jobbigare. Du och jag sen. Nej men det här är chansen. Nu. Fan! Oh, jag fick.
är från Stjärnornas krig. Alltså, slänger jag sand på mig? Åh, fy fan, vilken panik. Annie, jag kommer inte... Gräv! Trots! Ja. Nu får man lite klaustro, alltså. Ann? Ja? Du måste komma loss nu, för jag kommer få ett frispel. Nej, bara andas och fortsätt. Jag är för fan inga röva, ni två! Lägg av! Du, jag jobbar länge på min röv. Han svimmar snart. Nej, svimma inte! Hej, fan, jag kan välta mig. Ja, men jag tror det här. Ja, nu kör. Mindre snack om i verkstad. Nej, men nu, Victor, nu gör jag själv istället. Oskar, gör det själv då. Det är du som är sämst när du kommer upp. Alltså, vänta. Laggul är... Alltså, de är så jävla roliga. De är så arga på varandra hela tiden. Det är alltid, alltså, de är så aggressiva. Det är alltid så här, men gör någonting du! Vad gör du då? Alltså, det märks att de är syskon. Jag hade aldrig gjort det här programmet med min syster. Alltså, vi hade strypt varandra efter en timme på det där campet, kan jag säga. Ja, men nu är jag fan förbannad. Han får göra det själv. Han får göra det själv. Victor! Vad ska jag göra? Du slutar hjälpa mig där. Ja, men du tror att jag ska gräva upp dig. Du får ju gräva ut dig själv. Ja, men det är ju lagsamman... Ja, men du börjar gnälla att jag häller ner sand. Ja, men då får du gräva upp dig själv. Ja, fucking god. Men då kanske man inte ska slänga sand i mina ögon heller om det är samarbete. Oj. Alltså, jag hade hunnit gå till Ica och tillbaka. Kan få hjälpa mig? Gräv nu, jag orkar inte. Du måste gräva bakom mig. Shit, bra hand! Gräv bakom mig. Alltså, jag sitter stenhårt. Men ta gräv då. Och sen sitter mina fötter fast långt bak. Alltså, de sitter ju ordentligt bak. Så det, alltså, jag tänker, jag kommer aldrig komma ur det här. Ja, åh fy fan. I helvete, de här sitter jag. Alltså, sitter de här också. Välkommen upp, Bordo. Nej, gräv inte, Ann, för fan. Benböj. Varför ser du inget? Men jag känner inte att du gör så. Nej, men titta på mig någon gång. Alla är så jävla arga. Jag ser som fittan i läppen. Så. Du blöder ju. Nej. Jo, 100% att du blöder. Va? Nej, på läppen. Jag ska tänka på trosorna. Man kan inte äta så mycket ananas att man börjar blöda i käften. Fick ju liksom sårigt på tungan också. Mm. Man är ju jävla hungervrak. Det är ju den. Ja, ananas gör ont efter ett tag alltså. Mm. Kuk. Aj, det är jätteont. Ja, du bultar i läppen. Tänk så är jag allergisk mot ananas. För det är ju... Du hade också liksom fortsatt ätit nu, eller? Om den ja, det är klart. Men det är egentligen jätteont. Hur kan man ens blöda på läppen i djungeln? Mm. Gud, jag vill verkligen veta vad de tävlar. Jag har ingen aning. Nej. Det känns som att det kan vara vad. Jag ska inte visa fortsätta äta. Det blir sås. Kolla på er. Alltså, jag... titta på den en gång. Vart är det fel? Perfekt. Den. Ta den dit. Jag till lite, vad fan. Men vad fan, jag, det är inte rätt. Det blev lite hunsigt med det här flytterundret. Jag vill liksom få lite perspektiv så jag backar. Och då står hon där och bara, ge till! Byta! Men ta lugnt, Oskar, ta lugnt. Du bara rör runt, Ja, min stress. Shit, vad är det? De är så arga. Jag den där svanken, alltså. När man inte fått i sig mat, liksom man lever på en liten kopris om dagen. Alltså, det är svårt att få tankeverksamheten att gå ihop. Särskilt när man redan har svårt innan. Va? Du, varför ska du gå fram och pilla? Jag vill se att en död lamma måste matcha med någon annan. Ska vi se. Klara! Oh yeah. Nej. Är ni redan klara? Nej. Okej. Orange lager. Tyvärr. Va? Ja. Så blir ni kvar! Det är så jävla jobbigt! Jätteglada. Så glada! Nice! Men det är ni värda, fan. Ja, ni är sån värda. Jag tycker det här pusslet var lite opolitligt. Ja, men alltså ni måste... Har ni pusslat mycket era dagar? Pusslat med era kids eller någon? Nej, det har inte varit någon bobhund eller byggare bob. Stort grattis till orangea laget som får vara kvar. Mycket jobbat, det är ni värda. Ann, Fi, hur känns det?
För mig är det här KBT på hög nivå. Jag har ju två så här grejer, men så här klaustrofobi och kackerlackor. Mm. Jag har alltså sovit i en hydda där vi har hittat kackerlackor utan att liksom få ett frispel. Och sen här då, det var ju lite, jag kommer börja gråta liksom. Mm. Men... alltså jag måste bara ha an på sig sitt typ Cartier-armband i den här djungeln, så skriker jag. Och alla sina smycken overall. Bara liksom catchade mitt öga precis att, ja... så kan man också göra. Jag hade aldrig haft på mig mina dyra smycken i det här äckliga campet, kan jag ju säga. Men då tittade jag på Ann och tänkte att it's not an option. Vet ni vad? Era KBT-resa fortsätter. Mm. Nu får ni faktiskt be er tillbaka till lägret. Och så ses vi när ni minst anar det. Mm. Första ni ska göra när ni kommer hem. Ska vi säga det på tre? Vi säger det. 1, 2... Vattenskoter. Ja, vattenskoter. Alltså jag är så jäkla sugen på pizza. Det är det enda jag tänkt på. Jag håller med. Vet ni vad? Det ena behöver inte utesluta det andra. Hemma i Sverige så är det ni som sätter reglerna. Det är ni som gör förutsättningarna. Och jag tackar er så hemskt mycket för den här tiden. Och om jag ska vara helt ärlig, jag tycker ni har varit skitroliga. Och det är jag jävligt tacksam för. Tack för detsamma. Ja, du är bäst. Kom här, kom. Hoppa. Jag hade apor vid dasset i morse. Åh, fy fan. Va? Mm. Va? Alltså precis bakom dasset. Va? Ja. Där brukar jag sitta och kissa. Thailands apor är så jävla psyk. Är de det? De är psyk. Gå inte nära den här apan. Alltså, de det är som du. Grejen är såhär, apor som tror man är snälla små söta djur. Men det är liksom motsatsen till... alltså apor är helvetet. Ja, jag har faktiskt hört att de, alltså apor är psyk. Ja. Mm, de är ju helt psyk. Ja, de är väldigt små. Alltså en apa kan ju ta den här och bara få upp den och alltså börja knäcka sönder sådana där. Du måste bara liksom visa dominans och typ bara skrämma dem så de försvinner. För apor, alltså min vän blev biten av en apa i röven som hängde i min väns rumpa och släppte inte, så hon fick ta 7 rabiesprutor. Och hon hade inte gjort någonting. Visar du att du blir rädd så kommer ju apan äta upp dig. Vad läskigt. Mm, de är obehagliga. Jag älskar verkligen apor. Jag med, alltså det är mitt favoritdjur. Men inte den här apan. Jag hade bara alltså, fy fan. Skrikit och bara... Ah! Ah, ja, så där kommer jag inte låta i tv, men... Ah. Det är jättebra. Mm. Ja, men alla kommer sakna dig. Nu är det bara tjejer. Jag tycker orange. Det är kul att orange vann. Det är kul för dem. Strategiskt sett så är det ju jättedumt att orange kom tillbaka. Mm. Alltså strategiskt sett skulle ju gul komma tillbaka. Verkligen. Då hade vi ju liksom haft typ en semi. Ja, 100%. Alltså... det är enligt våran plan. Ja. Framförallt att vi rustade också på orange. Och nu är de tillbaka, så det känns ju lite sådär alltså. Spring då! Spring hit! Vi har inget mer spring i våra ben. Gammelfarmor och gammelfarmor går nu stapplande mot lägret och känner sig jävligt glada. För oss är det ju bra, självklart, att orange kom tillbaka. För att vi, alltså så här, de kan vi lita på till 100%. Mm. De hade inte huggit oss i ryggen. Gul hade vi inte liksom samma relation med som orange. Så att för oss var det ju bra. Ja. Men sjukt bra jobbat att välkomna tillbaka. Ja, det är galet alltså. Fan vad kul. Jag måste bara säga så här. Jag var ju laggul förra året. Och det gick ju inte bra för laggul i år. Men... det här är ju första gången några åker ut i en tävling, eller hur? För att de enda som har lämnat nu innan lämnade ju på grund av alltså självmant liksom. Och vi är ändå på avsnitt 5. Alltså, det är ju typ semifinal snart. Vilket är sjukt. Så att alla har ändå fått vara kvar väldigt länge i och med att ja, det var några som lämnade frivilligt så tidigt. Vi hade ju bara några som lämnade frivilligt sent, alltså typ i semifinal. Så lite intressant hur det liksom ändras. Mm-hmm. Du får inte klia. Jag kommer sätta strumpor på dina fingrar när du ska sova. För du klia sönder dig. Jag hade betalat 1 miljon för att slippa alla de här 4 000 betten på min stackars kropp. Alltså fy fan. Jag känt de senaste dagarna att jag inte har mått så himla bra. Att jag känt som att liksom hela mitt
immunförsvar har liksom, ja men lite så här frossig och lågmäld och liksom att jag bara vill sova liksom. Camp to HQ, we're bringing in Anne for observation. Over. Fuck. Vad är det här för litet äpple? Fint, det finns honungsmelon nu. Gud, jag har nästan gjort en råban. Var det Ann? Ann har ju fått en infektion. Vad? Och är skitdålig. Vad för infektion? Nej, men alltså hon, du ser hur hon ser ut. Liksom. Ja. Det ser ut som att hon har ebola. De har även liksom fortsatt på mig. Det är ju liksom bara vi två i lägret som har fått också. Så de, jag vet inte om det är så här, någon misstanke om att det är liksom någonting i våran hydda. Liksom. Ja. Så att hon ska åka in, jag tror att det blir typ hon ska få någon dropp och liksom, ja, jag vet inte vad det är. Knas. Så att hon mår riktigt risigt. Det var svårt liksom att hålla ihop tävlingen och allting liksom. Gud. Gud, vilken kämpe. Jag har inte sett det på hela. Nej, jag heller. Nej, men det är klart att det är liksom, det är ju skit att åka på någonting och behöva åka till sjukhus när man är iväg så här. Man vill ju bara vara sitt bästa, vi har varit så himla peppade, vi ville köra. Jag tror typ aldrig jag har sett en mer myggbiten människa i hela mitt liv. Nej, det var faktiskt. Nej, det där, fy fan vad hemskt alltså. Så började du så här typ lite vara och så. Ja, det är så. Mm. Men gud vad sjuk hon är, så liksom, hon har inte klagat än. Alltså det är vi som har klagat åt henne typ. Hon har alltid humöret uppe, även om hon har en jävla mygginfektion. Det är helt sjukt. Vi hade ju klagat varje sekund om det. Ja, 100%. Jag hade åkt hem om jag hade haft sådär mycket myggor. Ja, jag hade inte. Är det något? Ja. Det går ju många tankar hur det kommer bli. Kommer de komma tillbaka? Kommer de vilja bryta? Och framförallt, vad gör jag då? Finns det liksom ens utrymme och möjlighet för mig att liksom fortsätta ensam utan henne? Jag skulle så gärna vilja fånga en krabba eller fiska en fisk när man ändå är här liksom. Där var en, men den är för liten, sån där liten. Sara är typ nya Ellen. Alltså ni vet ju, Ellen var ju ute och fiskade varje jävla dag. Så. Och jag tror hon lyckades få en sån här liten krabba på 2 veckor. Och efter vi åt den, det var ju typ då Ellen blev sjuk. Så att man bara, det är inte Sturehof om man säger så. Det är inte Sturehof krabbor. Där, får se. Är du där? Här är det. Nu börjar det igen. Alltså vad är det som händer? Vad gör de? Alltså, det är ju lite mer djungel av mig nu för tiden. Ja, vi lyckades ju fånga en liten krabbis. Men det känns ju som vi vet inte ens om de går att äta. Nej. Den är genomskinlig. De känns så jävla snuskig. Ja. Den börjar gräva. Den tror att den ska kunna göra ett hål där. Och genomskinliga. Mm. Det får man faktiskt inte vara. Nej. Man måste ha någon form av bränna. Toto, I was planning a little extra expedition for all our contestants. Nice. Which one is the most deadly? Super deadly is this one. Super deadly. This one. Yes, Farley. This one just break your bone. But it breaks and then it leaves. If you're small enough, they will eat you. The spider also deadly. Okay, how do you get bit? When you sleep. When I'm sleeping? Yes. Because we're coming at night. Oh. In the house. Okay. You will die. Oh. Men hörde inte ni hur mycket ljud det var i natt? Den här hunden som är här ibland, att den så skäller på ett annorlunda sätt om den hittar orm. Fast det lät ju som att det var ju något djur liksom, om det, alltså. Jag vet inte om det var någon orm eller någonting, men då var jag för trött, och orkade inte jag gå upp och kolla. Åh, fy fan. This one, we have no serum. No. You can dead maybe 3 or 4 days. What? Fuck no, fuck no. Yeah? You will lose all the blood. What? Your skin will eat themselves until you see your bone. Oh, flop. Deadly, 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 deadly. Everyone is deadly. It's fine, it's fine. It's fine. I'll see you later. We'll see if maybe this isn't... Fuck that shit. Oj, vilken trött tandborstning. Du orkar inte mer liksom. Alltså jag vill inte skrämma upp dig. Alltså verkligen inte. Men Isa berättade för mig att Sara hade sagt till henne. Ja, alltså vi måste ju verkligen tänka, alltså i och med finalen, att blå har 50 pärlor.
Alltså, du vet, jag har sagt det här hela tiden att de vill ha ut oss. Men då måste ju du alltså reagera innan de gör det. Alltså så här, du måste, då måste ju... Ja, speciellt om de går runt nu och bara tänk på att blå har så många pärlor. Tänk exakt. På att blå som... För grejen är att jag tror att de har mer pärlor än vad vi har. Och då är det också så konstigt att de går runt och bara tänk på att blå har så många pärlor. Det är en jättesvår situation. Jag vill så gärna att det ska vara röd, rosa och blå alltså, i semifinal. Men jag tror inte att det är det de vill. Nej, det tror jag inte. Alltså, nej, jag tror inte för alla. Orange, alltså, det känns som att rosa och blå är ett större hot än orange. Ja, och det är därför de vill ha kvar orange. Exakt. För de vet att de kan vinna över orange. Ja. Gud, det är jättesvårt. Exciting. Tjoho! Hej, Jutta! Hej! Hur mår du? Ja, men mycket, mycket bättre. Oh, vad tror du att det är för fel? Det är ju bedbugs. Åh, alltså, fy fan! Sängloppor. Åh, fy! Ja, det kunde vara lite vad som helst. Denguefeber, tyfus. Så att när det visade sig att det var vägglöss så var ju det ändå en... Positiv vet jag inte. Alltså jag fattar ju hela grejen. Man hade kunnat få värre grejer. Men alltså bedbugs. That's some nasty ass shit. Alltså tanken utav att det är små kryp som äter på dig är så psykiskt jävla påfrestande. Alltså ni vet ju när jag hade problem med silverfiskar i den här lägenheten. Då tog jag hit Anticimex. De kommer aldrig för silverfiskar. Men jag fick ju psykbryt efter 2 veckor. För det här var inte ens en normal silverfisk. Det här var en långsprötad silverfisk. Alltså Google det här. Det kanske kan få en... Okej, paus. Ja. Life of an influencer. Det var ett litet bud. Hörru. Nej. Fy. Kan vi få en liten inklipp? Nej! Kom nu. Här. Kolla en grej. Hörru du, du morrar inte åt mig. Nej, det gör du inte. Så. Tar vi det jävligt lugnt, Biggie. Tillbaka till ämnet. Kan vi få en inklippt bild på den här långspratade silverfisken så att ni fattar? De här kan bli alltså upp till typ så här. Jag tror att jag läste det här. Jag vet inte om jag säger något fel nu. Kanske jag gör. Men typ upp till 5 centimeter. Ni förstår ju verkligt. Då ringde jag Anticimex. Hade jag fått vägglöss. Jag hade flyttat långt åt helvete kan jag säga. För det är ju, man måste ju göra sig av med allting man äger och har om jag har förstått rätt. De där jävlarna frökar sig på en annan nivå liksom. That's some nasty shit. Jag har inte fått något där. Vi har. Du har, hur kan du ha fått det? Vi har haft Sebbes madrass här inne. Eller era madrass har ju Sebbe haft. Och var har ni fått bett någonstans? På benen. Åh nej. Jag blir bara äcklad av att höra ordet bedbugs. Eller typ vägglöss. Alltså det är så vidrigt. Och att man sitter och ser att man har så här röda prickar på kroppen. Alltså jag blir typ, det är så äckligt. Jag tänker så här, generellt när vi nämnde det första gången att vi skulle hålla på att byta. Då var ju vi lite ante det och bara, det är inte så fräscht. Vi alla har svettats, vi alla är ofräscha och äckliga liksom. Men det är ju på grund av en sån här sak som vi inte ville byta. Ja, fast ni vill ju också ha grejer, det, vilket vi också vill ha. Så det, så det är lätt att vara efterklok liksom. Alltså, vi alla vill ju hade ni inte velat det så gör det inte liksom. Alla har ju varit med på det, alla har ju bytt. Så att ja, liksom, jag blir vad det är liksom. Ska liksom be, alltså. Har man gått med nej, på ett system så är det, det liksom kan man inte lite göra. Grann av vad man får. Det kan kännas lite grann som att vara tillbaka på gymnasiet kan jag känna. Mm. Eller så högstadiet. Men då var det ju flatlös. Smick för yourself. Nej, jag varför är han med? Jag är livrädd. Tuck, tuck, är det här? Oh, det behövdes nu i rabbelbaggkaoset. Ja. Hej. Har du skaffat en vakt? Ja. Nej, alltså det är inte... livrädd. Grejen är så här, hörni. I och med att det har skett stöld här i verksamheten så har huvudkontoret plockat in Toto. När jag ser Toto blir jag livrädd. Har han skaffat en jävla livvakt? Vad fan? Han har liksom en kniv på benen. Ja. Har du höjt priserna nu när du har personal? Nej. Nej, men det vi har gjort dock, vår wellnessavdelning finns det lite reapriser på. Så ni känner liksom att ni är sugna på att så här, piffa till er. Kanske tvätta ansiktet med något som inte är vatten. Finns den möjligheten? Så det är lite billigare. Wellnessavdelning? Mm.
Den här gången så får de som inte shoppade förra gången handla. Eller ni får prata ihop om vad ni vill ha, hur ni ska göra, och så får ni komma tillbaka. Det kommer bli jättetoppen. Och var inte rädda för Toto. Och ta med ryggsäckar om ni shoppar mycket. Alltså, lägga mat i ryggsäck med vägglöst. Är alla här med på att vi vill göra en liten pott? Ja. Hur mycket vill vi lägga? Men jag tänker vad? Ja, men jag litar på er som handlar. Alltså typ något att spice upp riset, kanske morötter typ eller någonting. Ja. Potatis fanns, det kostade 5. Det är för dyrt. Bulgur fanns för 8. Det är för nyttigt. De andra lagen kommer gå ihop med en gemensam kassa och köpa saker. Men vi är inte med där. Och det är inte för att vi tänker taktiskt på något sätt eller för att vi vill vara off på något sätt, utan det är för att vi äter inte det de vill köpa. Om vi inte köper någonting nu så har vi, då har vi kvar ganska mycket pärlor. För det är makt att ha mycket pärlor också. Det är inte för att vi tänker taktiskt på något sätt. Röd har ju fler än vad vi har nu. Så i en final... Det är alltid taktiskt, det där är bara skitsnack. Det är alltid taktiskt när du inte vill spendera dina kulor. Vi alla vet att kulorna ger en fördel i finalen. Och vi hade ett lag förra gången också, och det var ju lila. Och de hade, vad hade de, 97 pärlor. Men så klarade de ändå inte semifinalen, så det var ju meningslöst. Så det är alltid taktiskt att spara sina kulor. Och den som säger något annat, den ljuger. Så kommer ju de ha ett försprång i en final. Det bästa är om vi inte köper någonting alls för att ha... För finalen så är det där. Finalen. Det är inte för att vi tänker taktiskt på något sätt. Men jag skulle nästan säga, försök att ställa dig sist i led. Älskar, Har du koll på vad de andra gör med? De kommer göra med 5 var gemensamt. Så det är ju minus 5 på alla. Det är inte för att vi tänker taktiskt på något sätt. Det är så jävla gött klippt. Din tand. Vad före det? Jag tänker att jag går sist. Nej, jag går sist. Jag med. Hej hörni, förlåt för det tråkiga vädret. Hur går du? Nej, går du först nu. Varför ska jag gå först? Nej, men gå först. Jag tänker jag vill gå först. Nej, kom, kom istället för det regnar. Kom. Det regnar jättemycket. Kör du. Laggrön vill gå sist, för de vill ju se hur mycket kulor vi spenderar, så de inte ska spendera mer än oss. Så om vi hamnar i en final har de mer kulor än oss och får mer försprång. Och det är också därför jag vill gå sist. Men varför ska de gå sist? Helvete. Jag vill påminna igen om att vi har lite extra security på plats. Vill du kolla kanske spa-avdelningen? Det är ju liksom lite... Det tror jag faktiskt inte att jag vill. Nej. Ah, där ju! Vad kostar den? 2. Är det... Unna oss en liten lön. Jag har tyvärr inte råd med, så att jag hade en budget med mig. Men vet du vad? Kom runt. Så sköter vi liksom transaktionen här. Jag tar 2. Och så får du behålla en, va? Jättebra! Jag tycker vi går vidare till nästa blöta person. Sebbe, absolut. Du är varmt välkommen. Tack. Till Kodjustestet. Oh, premiär. Kul att se dig här. Ja, men detsamma. Vad har du för budget idag då? Ja, men jag har ändå... Oj! Ja, det är stabilt. Men då kan du ju... Big spender. Vad ska ni köpa? Vi kommer att, alltså vi kommer inte köpa något till oss själva. Vi kommer bara lägga i en liten pott typ. Ah. Men jag fattar att ni inte vill ha med på den. Du äter ju ändå ingenting. Nej, alltså det är verkligen inget taktiskt, ingenting. Och det är inte för att vi tänker taktiskt på något sätt. Vi kommer ju säkert köpa någonting ändå. Ah. Fast någonting som vi äter. Ja, exakt. Så vad tänker du då? Ska vi vara här då? Kanske lite protein? Du känns som en kille som protein. Ja, jo. Det är jag, men ska vi inte bara njuta tillsammans och kolla utsikten lite då? Kan vi göra det? Det är ju ganska grått och trist. Men fan vad fint det är annars. Just då, har du snott någonting? Nej. Du kanske håller på att snor någonting just nu? Nej, jag har inte snott. Toto, är vi kept an eye on him? Good. Ja. Okej, okay, vadå, vill inte du ha någonting? Ska du ta något ägg? Nej, men jag var nöjd med utsiktsgrejen med dig. Nej, men jag kommer inte ihåg. Och den var gratis. Ja, det var det. Ja. Eller jag skojar bara, det kostar ingenting. Ja, men om du är nöjd så är jag nöjd. Ja, ja men tack. All right. Sara, välkommen. Jag vill ha allt där. Jag vill ha allt. Vad har du för budget? Vad har du för budget? Tror du att Sara kommer kunna hålla sig till det ni bestämde? Alltså, vi har en väldigt strikt budget. Så att... Jag älskar att lägga en sån här svart lakrits och sen en rosa över varandra. Jag tror inte man får säga svart lakrits, det är rasistiskt. Jag skulle vilja ha dem i glas faktiskt. Jag litar på henne lite mycket nu, känner jag. Den vill jag ha. Det är 2 pärlor. Oj, vad gott. Det där är bara lukt. Du har paprika. Jag älskar den. Okay. De här tycker jag är så goda. Jag tror de eventuellt är supergoda. Nu där gick tiden slut, tyvärr. Va? Ja, jag vet. Det går så jävla fort när man är jättemysig. Hon kommer slakta mig. Nej, det här blev jättebra. Kom.
Du ska vara nöjd. Man brukar vara glad eftersom man har shoppat. Jag har aldrig varit så ledsen i hela mitt liv. Man insåg bara att man var fattig här. Ja, det är ju inget Dubai Mall, Sara. Man mår ju dåligt. Det är så jävla dyrt. Ja, men jag är ledsen att det blev så, men tack för den här gången. Ha det bra. Eller, vet ni vad? Jag får dåligt samvete. Nej. Vad händer? Det är pissigt väder. Två av er har inte ens råd med regnkläder. Så. Nej. Här får ni lite popcorn som ni får snacka på. Oj. Ni får två potatisar. Men gud vad snällt. Och sen tänker jag också. Jag får börja gråta, ni förstår inte. Så, här. Får chips och såna här sura nappar. Va? Hem och mys nu. Och tack för vad fan var hände? Fy fan vad snällt. Alltså, jag kommer definitivt komma tillbaka. Ja men enjoy. Enjoy. Definitivt. Vad är det här? Vad är det här för skönsäsong? Hejdå! Jag blir så jävla frustrerad. Vi måste skoja att jag har det här så Elin tror att jag köpte. Jag ber er. Good job Toto. Oh shit. Okej, everybody. Hello, hello. Hey. Oh shit, oh shit, oh shit. Säg att du har snabbmakaroner och ketchup. Nej, du har ingenting. Nada. Men det finns en i lägret som har gått lös. Vem? Snälla bara säg att det inte var Sara. Sara gick loss. Är det så på riktigt? Nej. Är du sur? Har du på riktigt handlat sådär mycket? Gråter du? Nej, jag gråter inte. Fy! Har du handlat för 45? Oh, ja, shit. Då kan du sitta och äta det där. Alltså förlåt, men jag behöver inte godis och chips och popcorn. Om jag ska vara helt ärlig Sara, jag tyckte det där var fett värt. Ja. Jag tyckte det var fett. Men varför köpte du inte tyckte att det var värt att köpa det där? Nej, men hon sa på vägen att hon skulle bjuda med sig till alla. Mm. Skämt, jag bara, vi fick det. Fick ni det på riktigt? Ja. Vi fick allt det där. Vi skulle ju hålla det lite. Nej, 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 men nu kände jag bara så här, nu gjorde det inte mig. Ja, Elin håller på att börja grina. Jag kände alltså, jag visste inte vart jag skulle ta vägen. Jag såg lite svart, det ska jag vara ärlig med att säga. Alltså det var svart i mitt huvud. Jag har aldrig sett dig sådär. Nej. Jag grät inte, men jag var riktigt arg. Det är så sjukt för Elin. Alltså jag tror faktiskt aldrig heller sett Elin arg. Alltså det där är den närmsta arg vi någonsin har sett Woody. Okej, öppna vi, det är bara öppna. Allting. Men ja, vi äter nu och njuter av livet. Oj, vad gott. Du behöver inte ens komma hem längre. Nej, nu är det kvar. Alltså, så jävla gott. Alltså, saltet från chipsen. Alltså, bara känna salt. Det är ostpockan. Nu får man energi. Varför var det här den godaste popcorn jag ätit i mitt jävla liv? Vi är inte svåra att här, göra glada. Alltså det här är ju sjukaste. Det behövs en popcornpåse sen när vi är back on track. Åh jävlar! Det är centipede. Centipede är brun med gul. Den är träfärgad med gula. Helvete! Och jag blev jätteäcklad av den här faktiskt. Ja, den var faktiskt snuskig som fan. Men hur ska man någonsin våga sitta någonstans nu liksom? Nu är den på väg mot dig Tilla. Varför bär den på löss på ryggen? Vad äckligt! Vi leker typ att vi inte är så jätterädda, men så fort det typ sitter en fluga på någon av oss får vi ju alltså en stroget. För man vet aldrig om den är giftig och det är det som är obehagligt. Alltså när det kommer till naturen, den är fin att titta på och det är härligt när fåglarna kvittrar, men alltså jag är rädd för mörker, jag är rädd för spindlar, jag är rädd för kryp, jag är rädd för det mesta faktiskt. Alltså det är så otroligt vidrigt med liksom sån här insektslarver. Alltså det är så otroligt äckligt och vidrigt. Alltså de är klibbiga, de är liksom svettiga, de är... Jävla fitt djur alltså. Jag får panik. Jag får panik att du ser den. Och fitt. Fan vad äckligt. Jag såg hur det rörde sig liksom. Såg du det? Ja, men jag såg bara liksom, alltså sen såg man liksom en stor orm har liksom tagit sig in på lägerområdet och en pytonorm. Nej, det var en boa. Jag såg bara hur det rörde sig, men jag såg den aldrig live. The python kvar i busken. Då ringer vi Toto med walk-in. Jag orkar inte.
Alltså Toto var ju där förra året också. Han är liksom den som ska reka campet. Och är där liksom innan och under om det behövs. Och på alla ställen vi ska spela in så att det inte är några farliga djur. Vi behövde ju som tur aldrig ringa in honom. Dock så såg vi ju en sån där jävla varan, en sån där stor jag och Ellen. Då kände jag att nu behöver han Toto komma, men den försvann ju. Men det här, fy, alltså jag hade faktiskt inte, jag tror inte jag hade kunnat sova kvar om jag hade sett den där ormen. Oavsett om han kom och hämtade den. Vad hade ni gjort? Kommentera. Alltså jag får rysning. Han är så cool. Wow. Tatos entré gjorde mig k. Åh gud. You're gonna save us? Hon bara, papi. Yes. From the snake, it's, we thought it was a python snake. It's a big one. Yes, it's big and yeah. Really not heavy. This big. Heavy, har hon vägt den? Va? The face. Are you scared? No. Inte, han rör inte en min. If I get it, I will put on your shoulder. Yes. Toto är sjuk. At the cinema. Det här vill jag se. Det här tar det här. Så han är så fucking stadig. Does someone have popcorn? Nej, vi ser. Tänk om den skulle ramla ner på dem. Jag skulle få panik. Nej, vi ser om man kan ha den och bara. Alltså han är inte rädd för det där. Var sitter nacken då? För en orm. Hela ormen är ju en nacke. Det är bara en. Var ska han knäcka? Ja. Alltså att han går in, alltså han är så sjuk. Han går bara rakt in där. Han är en kanik. Man vill inte vela med Toto. Nej. Han har en kniv i bakfickan och det vet man. Det har han, och han har en slang mellan bakan. En piska. Vi skulle spara popcorn till det här. Ja, så kunde vi sa det. Det hade varit så jävla fettigt. Jag gillar vanligtvis lite längre män. Men Toto är en pappa. Lite att det liksom blev någon slags raggningsprogram här nu. Det blev vem vill dejta Toto? Alltså, Isa är helt redo. Hon är så jävla sugen. Men det gillar ju du. Lägg av! Everything okay? Yes. I peed here tonight. And it was a little black, very little. I Va? Think it was a baby, but is it have a mom here around? It have a mom? Han är inte intresserad av någon konversation här. Nej. Man vet att det enda han gör, det är att hämta ormar. Gud, ja. Alltså inte att hon öppnade upp den, bara, I peed here tonight. Yeah, yeah, helt nöjd. Han bara, what the fuck is happening? And for now you're safe. Okay. Yes. For now you're safe. Kan någon ta över engelskan från mig nu? För att det där var det värsta. Ja, det där behövs av oss. It have a mom. It had a mom. Men han hittade ingen orm. Du vet inte fan vad jag känner över. Nej. Det hade varit så mycket sexigare om man kom ut med boaormen runt halsen och bara... Ja. Usch. Disgusting. Vadå? Lägret till Kodjo kom. Hallå kom. Ni har ju överlevt hur länge som helst, så jag tänker att det är dags för er att levla upp. Så, ikväll ska ni få avnjuta av en afton i ett tält i djungeln. Tälta i djungeln? Du menar alltså att vi ska tälta i djungeln i natt? Ja, så här kommer det gå till. Ni kommer få avnjuta en underbar kväll i djungeln med tält och allt som man behöver för att överleva. Utöver det så är grejen så här, att jag fattar ju att liksom det finns en massa bedbugs och grejer, så att jag kommer sanera era rum. Era kläder är såklart också helt medlusade, så de kan ni inte ha på er. Men jag har fixat helt nya, moderiktiga och garanterat lusfria plagg. Varsågoda. Och jag garanterar att i djungeln finns det inga bedbugs. Ni kommer behöva en karta, den ligger i lådan där radion var. Kom. Du får panik. Kan vi artigt tacka nej till ditt erbjudande? Klart slut. Vi kommer ju dö. Jag har tältat en gång i vuxen ålder och det är det värsta jag har gjort. Alltså jag har aldrig varit så rädd i hela mitt liv. Jag känner mig fan taggad på... Det är jättesjukt att du gör det. Är det? Ja, alltså vem är taggad på... Alltså vi har precis haft en liksom sån här stor boa om orm vid campet. Där har vi ändå stugor. Nu ska vi liksom ut i ett litet tält. Jag måste kissa innan jag vaknar, men man blir biten av en pyton om man sätter sig här bakom. Jag blev nervös i stippan.
rumpan faktiskt. Ja, ma. Det här går inte, Isa. Jag känner mig trygg i hyddan. Ja, ma. Jag känner mig så snuskig. Och min gren sitter inne i jag känner är mormortrosorna som går över hela finkan. Ja, det är det sjukaste jag har på mig. Det känns som att jag har just, har fått kläder. Vi har aldrig varit fulare. Men vi har aldrig varit mer redo. De har verkligen fått alltså Thailands outfits. Men Sara däremot, hon har ju vägrat. Det ser man ju. Hon har ju på sig sina egna tights liksom. Såna där Thailands byxor. De är ju typ sköna. Nej, det har vi fan. Nej, det har vi inte. Vad fan är det vi håller på med helt ärligt? Var är vår lova? Vad fan ser du ut? Jag känner mig jättecringe i de här byxorna. Jag känner mig lite att kolla våran outfit. Alla bryr sig om sina kläder. Det var inte det vi hade med oss. Nej. Nej. Jag har inte skrivit på någonting för de här byxorna på mig. Jag tycker det passar er gänget. Det stod inte i mitt kontor. De här är faktiskt otroliga. Den här färgen. Om jag skulle sova i djungeln någon gång i tält så skulle jag inte ha på mig det här. Nej. Tänk om jag hade haft lite finare kläder. Då hade jag ändå kunnat dö. Den dagen jag dör. Då ska jag ha liksom nyinsatt löshår, en fresh blowout, perfekt spackel och typ en så här jätteslärig outfit. Mm. Så att man dör som en sån här orre i Scream typ. Man vill ju dö snyggt. Jag är trött i benen. Ja, det har gått i en timme. Min väska är jättefull. Det känns som att jag är på väg mot min död bara. Har du märke till att det var till 65 olika djurljud? Ja. Och sen lite såhär. Kicko! Kicko! Så kanske man hör någon såhär myra bara. Och syrsorna också, de är ju sick. Åh, vi ska hit! Vänta, va? Vad är det här för något? Ska vi liksom tälta här? Ja. Kul. Vad är det som finns här? Jag tror inte att det är rätt. Jag tycker verkligen inte att det känns rätt. Vad är det som sker? Det kommer brinna ut om typ 10 minuter. Nu tycker jag att du är väldigt negativ. Jag tänkte säga att det blir skönt, då kommer jag tuttknulla er alla. Vi har absolut ingenting med det här att göra. Det här, de vill inte ha oss här. Alla får rösta på vad fan de vill. Så gå in och kolla så. Oj. Ingen välgörenhet här längre. Det är jättejobbigt. Ge oss ett jävla break någon gång. Vad i helvete? Spännande. Vad fan är det som låter? Vad är det som händer? Jag tror hon skottar snö. Vi har ju liksom flyttat till Norrland här i Stockholm. Hörrni! Spännande. Uff, jag vill bara se nästa avsnitt nu. Och förhoppningsvis så kanske Sara faktiskt kollar på nästa avsnitt med mig. För jag vill se, jag vill prata med henne om det här dramat. Det här välgörenhetsdramat och att det liksom börjar skrikas ut och hon tittar ut där. Herregud vad spännande. Och hörrni! Kan vi inte liksom ta tillbaka de här lilla frågorna som vi har haft förut när vi reagerar? Så kan vi inte ställa lite frågor. Alltså tänk generella frågor. Så oavsett vem det är som sitter här i nästa avsnitt ska alla kunna svara på det. Fattar ni vad jag menar? Så generella frågor om programmet liksom. Och sen kan ni ju faktiskt hålla utkik på min Instagram. Ifall att jag annonsar vilken gäst som ska komma. Eller så skriver jag i communityt. I community-tabben på YouTube. Så kan ni kolla där. Men håll utkik mina vänner. Tusen tack för att ni tittar på hela den här videon. Glöm inte att tumma upp den. Glöm inte att subscriba. Och glöm inte att jag dör för er. Vi ses i nästa video. Puss puss. Bye.